Tack för det. Ja, det var en håll till det och sista introduktion. Till vi går på det som står där. Bein Johansen, Bara Sennelsen, Axel Johansen, Sanna Peter Grund, Siri Stenberg, Rottvank och Jens Avrana. Ja, tack för det. Välkommen tid och välkommen tid som följer vi i strömmingsnät till nämligen så som heter vi här verur strömt eisne och nätnon. Vi har 29 kommuner i Färjön. Senast av kommunens hemmalegenden får fram 1. januari i Seijan, ta Klaksvikar och Husa kommuner lötte samman. Omframt kommuner har vi tjej, samstavsöke och Torsland kommuner som tager sig av målsöken äldrerökt och badnavärnd. Hette alltså inte till kunna säga. Tøyande enter i okra samfunnet som rødje oppgaver fyrir okon öll, bæg i kommunen og i samstøvnen. Men tar vi hitje etter velskraven til tikkun som her standa, så det ikke nekv årfelt av blæ om hvordan framtøyen til førske kommunen og kommunale samstøvnen skulle være. Hetta hovast vi vita at året i år 2026 et skjeringspunkt. Hetta året ta krauta etterlønnen av 12% kommer på maks, og her vi kan inntøkevøkstren hugsas at hæsa av. Vi börjar tog vi pengar någon tid. Och heste och i 25 framleide boskaparraie en evnesfragreiing. Vi heiter någon kommune, boskaper og eldre øke. Her vil det gjørs greit at eldre øke vil en stor avbjøring for kommunene kommande årene. Det viser med til annet også at det vil nøygjort at endurskoa futsingar lesten til annars færre utreisninger til eldre øke at vaksa vel skjøtere enn inntøkene kommande årene. Spyrir vi kommunefelaget, så ingen evig at spørningen om hvordan framtida eldre røkt og heima sjukra røkt skal futjast, et størst politisk mål som sannelig krever landspolitiske avgjører fra tikkun eisene. Til å få dit en åpnet spørning her at byrja vi, hava dit bo på løsner 4, hvordan man trygger eldre øke futjarlige framiver. Vi kunne byrja vi mannen som hever langt hilt i ena gestarøver, Bein Johansen. Takk for det. Nå kan jeg kjenne noe annerledes enn jeg har sagt, men ta og i bæg ettermiddagsene kom altså av eldrøysene, ta han ettermiddags ble gjort, og øysen ta og i fragren som budskapere har gjort, så heter vi MG-atbyrgelsen nevnt som en måløyde, og det har gjort rettelig snart mål, og øysen for kommuner at ta der skulle i gang ved å rettelig større uilever og eldrøyde, så heter det gjort uilever større mål til Tøymon, jeg finner ikke til atterbore, nå får man man betaler øynfjøringer MG i det. Så ta en liten par som etter, hei, gjør større mån, og det vil vi gjerne huske at det har man godt kunnet til sammenhenger oppe i kommuner om. Bara Sennelsen, MVG, hva sier du til det? Hva er det bedre på? Ja, det er bedre på, men jeg tror det skal andre ting til for å fremtiden til å øke. Det som vi da ser nå, det er at det begynner så spekelig at jeg sier dette fra hverandre, men jeg alle forstår at det mangler ressurser, det mangler arbeidsmiljø, og det er nekt trusht av systemet, og kanskje tørven ikke ordentlig nøkter vi tog som byggt. Tog må man hoksa lengsikta, og nå stekker det så viser 12%, og på grunn av det har vært oppviser 15% nå tvungna i etterlønn. Det er så givet næka eika til kommunene, men det stekker så atter, tror jeg, hvis man sitter til i verk, skal man skal på 15% til oppsparing. Det er en helt annen diskusjon, det snur ikke om folk som sparer enda mer opp enn det gjør det. Men det som jeg tror er nøye til at vi sammen med kommunen finner en løst som fremtiden trygger øke, og til nøye til å gjøre det mittelen land og kommuner, til annars får vi, om vi vil det ikke A- og B-kommuner. Så det er bare så at det kommer mer og i nekra kommunekassar i Färjön enn det kommer i ærer, og hvis vi ikke klarer å få eldre øke og i fela, så vil det nekst større måneder med kommuner, så ikke det. Axel? Ja, takk for det. Nå det kommuner som har arbeidene av eldreøkene, så kommuner må også gjøre nækka for fremtiden eldreøkene, men det er ikke liv om at landet også må spille vi. Nummer 8, så synes vi det at fortjøkene av eldreøkene fylker ikke ordentlig talen av eldre borgere, det er rettelig imes fra kommune til kommune, og skulle vi ikke hava, det har vi ganske langt idé A- og B-kommuner, så må vi få fortjøkene av løsning gjøre til at pengene som får ut av kommuner fylker talen av eldre borgere i kommunene. Til nummer 8. Nummer 2, så må landet spille vi, og det har også vært vidtgjort, altså Bein Johansen vinner MG-frytøkene, eller MG-atterbergen til kommunene, det kommer til å være parstradøy, men kommunene må også gjøre noen ting, til landet har heller ikke penger, vi mangler 8 penger i fremtiden, og her har budskapet malt til, som landet også gjør, at bytja større bostadene for å få en bedre og effektivere rakstyr, og tykker også en bedre tjeneste til borgeren, og det må kommuner også gjøre, jeg vet onkel kommuner har gjort det, at bytja større røktarheim og så framveis. Og det er dialoger som man være med kommuner og landet, hvordan kunne vi jeg tror ikke pengene, men jeg synes ikke hvordan vi kunne gjøre det billigere, og vevne det også bedre i fremtiden. Sanna Peter? Ja, takk. Sjåk Sløtjer.
Ja. Nu nevnte Barbara at det sest ikke nekk i velskravn og tja flokken og hva man skal gjøre kommunalt, men Kjølstyr hever sine velskrav og slafakka kommunal og entner. Og vi har enda malt til at man kan ska fakka der halt ned i 5. Ja, det kommer vi att till så men nu är det men det ja. Det må altså her vi MVG at branchen har vi som så ikke den større holdningen til. Men jeg kunne tanke meg at pensjonsen ikke alltid hakkar for hva det har gjort. Og så kunne kommunene slappe fra, og i samband med at man gjør en bøydestol, at ta parste til rentestolen, til øysendoksene penger, så gjennom alle vil øysen til en hakkere parstafellesskatt, her kommunene får en større parst av tog, og øysen en oknarskatt inn i det vinnelige øysen, som øysen gjør kommunene penger. Og til alt gjørst ut fra tog, at vi vet at avbjørnsen er stor, at man kan skal i øyenverskene leie i øysen til kommuner, og er man ikke girer til det. Så vi har et konkret på hvordan vi kan fortsette. Sier Tebbe? Ja, tack för det. Det som man ser det är att pengarna för att bli uppe till att forskningen stuckar. Det är inte något nytt. Det blir långt avvärre mot att det inte blir lagt ut. Så man har vetat det. Och nu ständer man att center ut i stunden att nu för det ända. Och det var tåsa som om man får få A- och B-kommuner till nog så säkert att man långt häver till tjänsten är det imiskring land. Det är nöjt att du söka eisne land og kommuner som er helt. Det er også tåsa for noen bråtton, kommuner tåsa så ut, og også tåsa for landen okra. Og det en felagseind på en eller annen måte, som være av dem som med folkene. Og tog krevet av eisne, at man har store avbjørnger, at man ser ikke sammen fra løsa til avbjørngene. Og den ettermøtningen som ble gjort av eldreøkene, her er noen ting sett i versk. Det er man til dem slapp at man kunne hekka prøysene, altså gjuldene ble hekka i, och skuldamarschen blev brött och man fick finns just det vi etterliten någon och så är det så när jag är just men det kommer till fortsätta laston så måste det vara som vi just för skillet och att det blir helt inte till att man bara action flyter pengar mellan kassar då att och vet allt det är extra i samhället är väldigt för hur och så runt finns han gör han är snö hur någon kommunen så går så kunde grafela tritcha att gå få mera jampjåsrukt av de äldre folkene som kommuner har vært av. Og her er nok på hvordan man skipanarlige har gjort det så tungt at det nesten ikke blir til. Og jeg vet ikke om jeg kommer til det settene, men... Det kunne jo godt, og så kommer vi en døme nu. Ja, jeg kan ta et døme. Hvis du tar til dømes talevenning, som landet har sett av stålen, som faktisk ikke er til ordentlig for voksne folk, som har finnet en hele bløying, så kan du få talevenning til allmannaversjonen hvis du er mellom 18 og 23. Hvis du er barn, så kan du få det særnavnsteplen. Hvis du er innlagt, kan du kanskje få det 20 hvis de har det. Hvis du er eldre, så først ikke. Altså, alle til tjenestene må se dere sammen til nok sånne dømer til eisen i endevending og annet. Se dere sammen og se at det koster x antall kroner, og så må man være fel om man fortsetter at det er nok forstår fortsatt byrre eisen at det er spjattsunter, og folk dette er midtelen, det kunne slett navigere ut. Her får vi da komme att til dette vi dobbeltfunksjonen. Rotvang, hva sier du? Takk for det. Ja, hvis man, jeg hadde året man for å ta seg om at jeg får ned i landskassan etter penger, og det kan godt være, jeg skal slett ikke avvise til nøyot, altså MVG som kommuner betaler ut det, til landet ligger lei 4 millioner, til Svartjæra sender, men åren vi bare får i landskassan etter penger, og landskassan flyter ikke beinleis iver, og skulle 4 millioner ur her, ja, men så skulle 4 millioner så takast fra velferd til landet. Så jeg halte at først må man trykke at det er kroner som man brukar av eldreøkene være gagnyttar som best. Og her er nek som vi kunne gjøre, og som vi må gjøre. Vi må gjøre til at enda kostnaderen fornyer, og til mester uiløver og nødt røkterheim. Vi må gjøre uiløver og tøkne, som gjør det lettere til starsfolkene. Til eisen er vi faglighet, og det vet jeg ikke fagfeller nå. Altså til dømes det dobbelt at det kommer flere folk hjem til en borgere, tog at man har ofaglært, og så måste du ha en sjukrøkterfrøying at gjøre medisin. Hvis man har en helserøktere til de oppgavene, så har man kunnet spare en dobbeltfunksjon her. Det handlar om faglighet, det handlar om utbygging, og det handlar om skola, og så skal jeg skje meg. Dobbeltfunksjoner som sagt kommer litt ja, og så det Rotvang. Fortjensjen av eldreøkene. Brukarekjøltene kunne de justeres mer.
mittlen lösningar, alltså äldre bostäder, kunde man stämpla under flera privat avtök. Nekva spurningar. Ha? Nekva spurningar. Ja, men bara det är bara dömer på här som är halte man kunde gagna ut här pengarna som man brukar i lötne bättre. Jens Arena. Och till dömes Sandöjen som kunde ju inte vara lögt under Torsjana kommun och sparst här eka uträstnar. Ja, det är bara uppskott. Ja, vi kommer att till allt det här. Jens Arena, kan jag säga till om? Fudging av äldre ödsnån, hur du några på? Som alltid så är det gröna Äldröke var det där. Orsaka. Som alltid så är det också öle samt och är samt vi rått och i att lösningen är inte bara för ner i landskassan. Alltså jag vill alltså någon funton välfunton nu hela senaste tiden och det är problem här allt kan inte bara lösas i smartfix lösningen ta bäst till. Vad är så lösningen? Det är att som flera har sagt att då sätter oss samman att han är väl och göra en reform av ökningen. Men jag lyckas nämna att det jobbar som om att ta folk blir äldre så är det några monster som inte klarar att röra sig och något sånt alltså. Och jag har en kommunlagnatörer som arbetar till en tjejfors och en av avlöstarna var som 3,4 och han reser nu i Tinchen och så vidare. Så lät de inte så för svart och pata och det är det som jag har visst av flera för och i för nämna det ena för ett sätt. Det har vi nog för något negativt snack i sin välstrunden. Jag nämnde för tycker nere i Fridsbröd, jag nämnde Öronfonton och jag sette i 21 experter, cirkonyer och i ett som man kallar Vaxtrarforum. Det kommer 6 sådana boklingar ut om hur och bytja förjar och göra förjar större. Och en lökfröjning var av fundet, för en fulltröv i landstyrelsen, han var av fundet i förra kvällte, en fackfällesfonte, och han säger han visste akkurat hver skuffe att här var lagt ut i landstyrelsen. Det har inte hänt så igen. De producerar i 100 uppskott om hur de kunna göra förjar bättre och större och rykare. Och här kommer pengar. Tack för det. Nu har det haft en runda. Låt mig sluta säga att tid som sitter här som garanterar att vita en riktig lösning för att få år så är det här tjänsten. Men nu får jag så spela bollen sen runt här bara att ställa Tomaskära och så var det bara. Ja, nu tar först för så om fudging och så ut över pengarna till öke och till minst lika tydligen mycket går så vid trycka öke så är vi får att här lösningar som är mest effektiva att se och få mest för skattekronor. Här tycker vi det nej att jag vet jag för visst som också in jag bygga rymliga stor röktar hem visst det här där men för jag nökta framtida tarven så tycker vi inte tandvem vi skulle huxa vi skulle hellre huxa att bygga bostäder röktar bostäder kan man kalla det som lite helst tatt och pärtes i stånden som alla är då så är det att du först och skifte spärkligt skifte i vår här du tarva dagliga rökt näkra från dagen så pjörs vi känna ett ättlesöm. Vi vet att ett ättlesöm kostar i Raxti. Allt det kostar en 28-900 000 rand på kvantospist och närdospist och så vidare. Stegen 4 så bygger det stadväck i sin egna röktar bostad man kallar det så där. Så det får en av vitjan näkra förna om dagen för jag rökta dig. Det är nog tandvemsluxor för att han kostar i 9 omframt att det var större under och här det är röktar kycklingar alltså. Man ska också om effektivisering. Ja, alltså i sjön det alltså det är spärra landskassen som kan spela till och kommuner som måste göra men det är alltid det gott att söka till att ta boskaper har sagt här att vi skulle ha några större under så samman lösen till kommuner samstarv eller näck man ser ösnen ja äldre som till dömes några bo hemma till och något lägga upp till samstarv med sån och så är det ösnen till vi välfärd tökne som man ösnen ofta hör om så ska lösnen bättre om rakströn och lagt om och i äldröjsnon. Här är det också några förringar inne Glömsville kan man lagt oss inte uppfyrt till så säger man färd brukte sig välfärdtökna till främma för man kan säga bäge ävarande och borgaren och ösnen för röktarstav för inte minst att höra tjänster lattar. Så att det här är flera ting man kan till dem sitt. Sirius Jenes. Ja, jag har alltid varit just något gott ute i kommunen. Men på en eller annan måte så väntar nog snart ju och till hutte till att man gör ganska mest alltså man brukar pengarna i toppen på mytnes därför ganska botten men jag hade kommuner är i ordentliga har många vänt och inaka. Det har lagt alla stora orske i förebygging
och jag har vänningar till folk som är kommit upp i Arne frivilliga, alltså det kunde komma in att träna plus shades så kateter. Och det är helt säkert en förebygging går till. Och så är det ett som man nästan heter vi har mera hjälp i hemmen så som man kan bygga hemma som långst. Här är nästan just när vi får därtillhalt och annat. Men ett som det brukar nog snart i någon år London till ganska mera det hem som är så mittenlig jag tror vi kanske hämta av morgonen klockan 8 och 9 då färdigt så är du inne och en hemme som ellers är där. Och jag går Atlantiajon och för hemator kanske klockan 6 om kvällen men du bor inte här. Men du kan få att det rukt som du bruk för du kan få att en hejlova du kan få en brusebä eller kvart nöt som du bruk för det. Det är mittenliga manklar och det gör kanske att några folk flyttar in och ett hem för tulliga. Så för att jag kanske bo i hemma, så i hemma i 2-3 år långt hvis det är vår förför. Så det är som att också sakna ut det mittenlinjen. Det blir för nämnt att säga nej, du klarar det schema så du måste skrivas upp. Så här ortar något att göra och ta vara som görs något men det tar en väg mamma färra. Jens Tomaskare. Ja, nu tog sig Lucas som poäng samman ordentligt gott så att jag är sån runt av tusen man snackar om vi mun egna föräldrar. Alltså det som hjälpte bäst för att jag kunde få hjälp hemma. Det var inte stort, det ska jag säga. Det var ordentligt nästan bara det. Alltså det ena söndagskväll jag var så kom jag norr och så ringde jag och så säger vi en av timen när jag skriver till Almannaverket och löj nok att jag söndagskväll klockan 12 får jag svär från Almannaverket och jag inte ringa till Aga Berselsen. Så jag kom till det här punktet. Jag säger visst det inte göra något nu. Så att föräldrarna kommer kunna få hjälp hemma, så ringer vi morgonen till Aga Berselsen. Och tar jag det. Tar jag det. Och det var inte kristen som hade skiltna. Det som låg, det var Almannaverket som låg i buktene. Det var inte till att ha vi att göra. Alltså man också snacka något. Och det är ideella. Det är att man får hem till dig och låt dig vara hemma vid hus. Ja, här är det nog gå på kom för att det kan nu om lösnar och alla möjliga slä till då väl att få oss vi äldre rökt höjde. Men då det kommer till fortjänsterna är det inte värre vi kvar på komma fram. En eftermiddag av äldre som var gjort 2021 och hon ger pura grejt att vi verande läste komma kommunerna själva att bära en större part av utrustningen i framtiden. Några tillmäler var det även så här frågorna. Några kom fram här, vi ska ta några träd. Ett är till dömes att man kan stivus lacka parsten till kommunen av räntestolen kommande årene. Ett annat är att man kan lacka eller helt nyliga bort från drotten i kommunskatten. Ett till dömes att kommunerna kunde finna 100% återbäring av MG och det var studien jag Beine Johansen. Axel V. Johansen tog bär om ordet. Vad händer du om det här? Alltså vi fortsätter är det här lösningar man kunde omhugsa för att hjälpa kommunen att fortsätta att öka framöver. Som jag säger för i år så trycker vi landet så östen bara jobba till i fortsättningen. Hur ska det vara? Ska det vara man får en påse pengar eller ska man se öra mest där på maten? Jag håller det ska vara en påse pengar som öra mest till tälja borgaren och så som man finner till man väl tälja borgaren i tjejer tror jag i första tar man ska bli rökta krävande. Men landet här är inte fullt av pengar, landet manglar östen pengar att hacka skatterna bäja land alltså av folket bäja om kommunerna gör landet det är helt som väver fram. Så vi skulle ha folk att välja färger och det kan göra till fler folk som välja färger fram så vi får en större avgångar. Men det är något som är väldigt inne nu att i halvt som kommuner om inte alla kanske alla är rätt raskare att få det till äldre folk att vänja och så framvägs så att det har bättre hälsa i allt det det har haft. Men det snurrar ju om att ha det så stort som möjligt att röktarhemmen. Vi har fått näck långt röktarhem i förrjun än man har på gamla London. Ja, men det spär pengar. Röktarhemmen kostar så mycket pengar och så kanske som helt torsa kommuner ger bort nu att ha byggt ett röktarhem på trusch boplats alltid. På trusch och 12 ubor bort så folk bygga in i. Till ta maten man ska göra att man får några äldre ubor som näck billigare än att in i röktarhem så att man för röktarhem tar man verjan hur törvat och så kommunerna måste finna några lösningar och landet måste spela vi så att vi får ett bättre och billigare röktarhem. Och man lyckas ta att tar man tar om att göra billigare så är det ofta att göra bättre så vi tar bostäderna i landet någon som kan sammanlukta röktarhem så här har några små bostäder vid 4-5 falkon
Och här arbetar och mycket för folk. Och det man ensamma dra vakt är en sjuker så stäcker alltså stånden nästan upp och tar fram man alltså några 4 månader man har större under så får man mer fackligt in och det gör ju en sjuker eller 2 sjuk och så framvis och här vi är bättre för brukare. Ja, så Peter Thomas Kere är och låt dem hålla fokus är vi pengar någon. Alltså hur ska vi göra så kommunerna kan få till äldre och framöver. Och touchly på. Ja, alltså är hej akkurat lite till att vara. Vi har sagt här för jag kunde ta nu pensionsuppsparingen kom upp på 12 och så kommer kommuner och en stora trubbelakar. Och då har vi med en annan bostad, nu nämnde jag räntestolen. Vi har helt konkret bostad att man lägger räntestolen till en boilestol så ska kommunerna vara fria för att betala torra allt och räntestolen och vi har helt grönt bostad och en hacka en partafällaskatt som ger kommunen och nekva pengar, så en parst av det, og en oknarskatt ute og ikke sethusen, men utanfor det som ligger utanfor det. Det er øyre konna, men jeg vet ikke om det er nøktende, til trusht jeg røktarheimen kommer ikke av det fattland. Det er nekk folk som er røktarkrevende, som er ved huset det, som egentlig burde være røktarheim. Men hadde så et konkret oppskott fra oss. Hva sier du til disse konkrete oppskottene, Rotvang? Jeg hadde rettstolen skal avtakast, men det kommer ikke at være over nått, derfor at jeg kan ikke kvar, men her er det så nærmere millioner, og i løtene kostet det kommunen noen 30 millioner, rettstolen. Men så halte jeg eisne helter enn man får inn ved noen blokkstole per borgere, så skulle man helter som land for å stola og i uiløven som skonta under at kommuner gjør at her røtte uiløvner. Og her husker jeg særlig om større ender, og det kommer å være bruk for det. Jeg halte at budskapet sier 300 nytt boplass neste 20 årene, som kommer å koste 1,2 milliarder. Så helter enn at hjelpe kommunen ved å få noe som ikke er ikke særlig effektivt i det, at så at hjelpa vi tar noen uilønnen som får at gjøre dette mer effektivt. Siri? Vi tar ikke litt. Ja, vi tar ikke litt. Røntestolen har greisen vi på at man kan fase ut, men det må gjøres vi skyldig i tog. Det er nok folk har sett ikke øyelig hardt for det. Så det må varsles det går tog, og man ganger jo nok går, så folk ikke kommer ned av tog, som sitter vi stolen. Så det er ikke bare, det er ikke her og nå. Du kan ikke fære inn og plutselig ta en stol av, som øyne noen familie får, som har øyelig høyland. Men jeg har alltid det leie man gjør det ut tog, og til det er man også om. Landet har vært nødt at gjøre nok så, altså at trimmer raksere nok snakk. Det er man også nødt til å gjøre i kommunen. Det er et eller annet vi, at og kunne heller ikke bære alltså och för helt bara uppfinna våra pengar så alltså alla en uppgave att trycka till att man får så mest för 4 kronor och på en eller annan måte man ästen så heter problematiken vid demografin som några mer sammansatt så det handlar helt inte bara om att ja och vi vet gott att det är nog och fler äldre men det handlar ästen om att kommunerna må ha äsne jottan till att göra ullur i ung och utstickningar och det som för folk att drivas. Så det är det som för att vara vid till att det går vara fler som kunna betala. Jens och så bara. Stort och grejt och vi touchlot, säger du va? Så nu. Stort och grejt och vi touchlot. Så lösningen inte att också det här och ju bra på en annan. Det är att och ta väl av sätt och samman. Och som ni säger fiskmanfälla jag var snacka ut här. Ta väl det ta samgång samräkna börja. Till ta det till ringa till någon och komma vitchan. Vi sitter samman kommunfälla är. Ta det ta ett att du skulle kontakta politiker. Ta det höra att när flockar skydda och samrådas då blir man släppa ut han bollen som har vi skiftar vi kommuner där. Samgångna nästa vecka. Jag ska väl lovlagt den så topp. Bara Det lever som det var trojparta samrådingar till nästa samgångssamrådingar. Jag vet inte hur det är gänka. Men det är bara så att vi har en påse av pengar, land och kommuner, en 12 miljarder att göra gott vi. Men det är alltid rätt att vi brukar landet till att jauna ut intöknar till äldre eller utrustning till äldre tog så är det nökelunda igen. Självt om är andra kommuner har hoa spruta sin dreik och så gör men vi håller nökelna igen och äldre så det nejot att vi från landet någon är vi att betala till att kostar vi äldre rökna. I alla kommuner har klarat dagston öke till oke. Man har ju inte som dagston och överhuvud. Det har blivit givet från landet någon i 2008, 2003 lära loj. Man har inte kört sjöan och det är en fantastisk success över. Nu är det äldre öke och det blir vi våra troblökar hämtar vi hin och så vidare.
Och det är ett öke som är växt och det var badna eller dagstånd öke ösne ta. Vi fick ju till bättre flyr för bad ta. Och att få replay eller vi rökt ta. Och nu är det äldre öke. Nu visste det som om okej, vi snackar bara om att vi skulle flytta pengar och landskassan ur kommunkassan. Det är vi på. Men det är stadigt att så med pengar vi snackar om. Det är pengar vi tar in från borgaren och vinner. Så vi må finna lösningar. Gosse klarar att få som mest 4 kronor. Och det är det som flyr här och visst då. Bygga alternativ. Vi skulle inte bygga 300 röktar och ätelsholmsplås att träet. Vi skulle helt utgöra alternativer. Låta det vara långt hemma. Hatcha ansingar samsynningar. Kvar blev hon vad vi har spyrja kommunerna nu. Till att mer vidande värde en avtal om att de skulle till upp och så är vi finner fler hemma passa sin äldre och så vidare. Och bygga alternativt. Inte ätelsröktarhem. Det kostar för mig per plats. Axel? Ja, jag var av att toppen nog för landstingsmötet med flösken att man väl. Nej, nu var också in jag brukar göra det blir regulerat. Nu alltid utgångspunkt man ska anse efter brukar göra det, men till alltså i framtiden kommer fler pensionister som har rätt att stora ettlöner. Som man också kan skrua så att det har ett eller syndrom på hatta så att det betalar en par shoulder. Bara som ett döme så var sonen ju mer han började arbeta han fyllde 13 år och öliga spänter och han får arbetsbonus så fick han som första lönarsegel så hukta ett lönarsegel så spurte jag med till pappa vad är det här ett lönargald. Så ser vi han hatta först okalt i 5 år och akkurat det är att de som börjar så tullige det att spärra upp till komma här var rättliga pengar att de komma att bli 20 år eller 5 år och ta röktarhöjsplats. Och då kan man gå säga att det betalar synd mer än kan det gör det till de som har bara folkavsjön sammanfasta kunde inte betala mer. Beiner, du måste köra. Ja, jag är samtidigt som Axel säger så nu vi som om 40 år blev pensionister att vi får oss när ett uppspärring som är nästa större och ta kunde kommuner på helt annan mata skipa hur man betalar för det här som affär. Jag hade också öra gott huskott tema affär och sen sauna när man kan säga äldre bostäder och det är här man vi kanske från landet när skulle se vi bostäder hur det blir mer malrätt där man tar som läsröver, ungdomsröver men också äldre röver. Men så annars är det hade också den där blockstolen. Jag vet inte jag är spänd på att veta vad formaren kommunen har sagt om man finns blockstol till så det är spännande. Ja, Beiner, jag vill hotla att nu för att hålla fast vid ner i högsliga. Alltså nu säger jag att i eftermiddag som var gjort i 2021 var några till med att vara så att man kunde lacka eller helt nyliga bottenfradrotten i kommunskatten. Och grundet till att jag nämner, jag vill ha spela till om det är till jag tid som det enaste nämna bottenfradrotten i välskrånne häsaffär. Men sen det vi över de försteg någon tid nämna under punkten om skatt och avgöld som tid halta ska lackas är att kommunerna skulle få hemligt att hacka bottenfradrotten. Alltså det översta fucka flocken för väl på en skattalatta som kommunerna skulle rynta kunde man sagt hvis man skulle spuska det till. Ja. Är det ett realistiskt bo att komma vi så som stövan är för Julia? Alltså det som tanken är i akkurat här som det är att kommuner där har flera parametrar här till kunde stilla såna man säger att kunde stilla kommunskatten som det är inte, kunde stilla barnafraton som det är inte och östra barnangarstöld och understöld. Här det man kan säga kommuner täcker mitten lite kappas som borgarna kvar det är mest attraktivt och det är bara huxa som ett annat parameter. Och formaren kommun för han är själva hefein och så hemmeltna men det är bara man säger en hemmel att säga att ekonomin. Så tvingar det rystla komma vi en skattafradrag till att man väl. Nej, det är bara en hemmel. Sig. Det som är väldigt när vi fortsätter äldreökningen till att det vill inte vara marska så att ha pengar som för skulle brukas till äldreökning. Det är ett som man nästan kan inte efter eller hur man låter bruka till något annat till oss. Det var gått så långt framåt och ta ökning blev lagt ut. Jag har inte hört att man kan sammanlukna äldreökning och destående ökning. Tror jag att äldreökning är dygnet runt och till en hälsotjänst är ut i ökningen dygnet runt. Här där står något urvse och jag vet gott att det är lika gott men det är inte så att det ångastan ger i avpjongar vid där står något. Här kan nästan vara tro på till onkron och få något av starsfolk. Men att är 100% det är att det allra flesta äldre visst det på några måta kunna så vill jag det vara hemma som långst. Och hvis man styrker til tjenestene så fer man eisne hjälpt folk i vidt og og ett var eisne at det ble spørsmål etter ansikkersamsynningen. Det var bare vi får ringt å få semje om det. Tog at okra ikke vilja helt korsnake ut som legger mer utreisler av kommuner. Tog at jeg har alltid helst rett. Altså landet kan ikke fære ut og selge kjøpa man gjør noe godt eldre og ikke som okra andre betaler.
Så tror jag inte kommer i världen, men det är otroligt viktigt att man marskar pengarna alltid till äldre och att man arbetar vid att man kan vara långt hemma och att det är bättre samskipa. Så det inte kommer, hvis du bor hemma, så skal det ikke komme en inn fra kommunene, en inn fra allmannaversen. Og så er det ja. Det er det som gjør det tro på det. Eisene for de eldre folkene, det er bare forvirret av det. Vi færer våre teksten, og klokken hun ganger kjøtt. Om en cirka halvann timme, så får tid som inne her, hører vi å se noen spørninger eisene. Det som vi får snakke om nu, det at det i det, som sagt, tjej samstavsøkjer og Torsnøk kommuna som tager seg av målsøkjen om eldre røkt og badnavernd. Hetta mestur at uppgávur fyrir 100-tals millioner i stóran mun liggja í fyrirsýtingarligan endon utanfyrir kommununar. Vi kunne av røtten sia at vi har uppbyggt en av nudja fyrirsýtingarliga end som byggnavarliga ligger i middelen land og kommuner. Vi har altså finnet et samfunn vid 3 mun fyrirsýtingarligan endon, land, kommunen og kommunalen samstørvun. Kommunefellet sier, hetta var i verleggan og ikkje til vid yngst i okkon, til det hever alltid vært sagt at førska samfunnet er å lyde til å heva en byggnad i 3 mun-stion. Hertil vil hilde at et byggnad var litt middelen land og kommuner i ringasta føre er begge dorskante, ineffektivt og odemokratiskt. Så spørningen til tikk nå er, skulle vi hava samme kommunebyggnad i framtøyene? Rotvang? Nei, det halte jeg ikke. Og jeg halte nemlig at tar man stående i disse her eldre samstørvene, så var det bare en konstatering av at det kommunale endene var og luttler. Så man kallar det at man leier eldre øke ut til kommuner, men det gjør man jo ikke, som du jo har vist da. Man leier det ut til ene kommune, og så gjør man tjej samstørv. Tog at man mærte at det var bare at den ene kommunen som ensamme kunne bære eldre øke. Og det er jo, for meg altså ikke, en ren konstatering av at man ikke helder at kommuner i førjen er størskere nok til å bære til oppgavene som man helder at kommuner skulle røke. Så Sverige er at det er for nekva kommuner, det er for småer, og det er må legge sammen. Hvordan nekva kommuner vil du ha? Jeg tror ikke å sette året. Det kunne vi 6 eller 5, det er ikke så stor antydning, men vi skulle ikke ha 20. Jens, hva sier du? Vil du æsne kjøye til av kommunen? Sjølvande, det var en fond i kjørskvalget i min name i Hove, og det skulle være en fond i Salt. Og her var det velkommen, men da det var i min name, så slapp jeg åker. I Rottvært til dem ikke, hun slapp slett ikke vi. Man skal være byggva i Solrøytene. Det er ikke det at alle følger en eimta, hva vel vi viker. Så jeg sett lurt det var øyla spennende. Det var 13 folk som så det her, og her kom hese spurningen her, skal Solrøytene legge sammen i en kommune. Og jeg halte det var fantastisk å høre svært. Alltså ja, det var 4 politikere svär. Det var ja, men. Vad säger du? Och så säger jag ska få att det ska få man löt. Och så var det bara en som säger nej. Det var 8 som säger ja självante. Så rör en kommun. Det var en som säger nej. Och nej, ombud för mig för att säga ja självante. Hon var den första som säger det. Så du helt Chris Mikkelsen här ska lägga samman i resten av kommunen. Vi ska bara ta Solrøytene, sant? Finnas ordan till en kommun som en borgarskjør som inte vill, men öll hinne vilja lägga till samman onka du får kjøtt, Chris Mikkelsen. Och hinner tycker som sitter här. För gång beina vägen och låt det vara en röndar atlas som visar hur allt bröts. Så ut løsnen her. Danskaren tar gjort sin reform i 2006. Ta var det 14 amt, og man gjør det 5 regioner. Ta var det 241 kommuner, og man gjør det til 98. Det ber ikke til, altså, det kommuner i førjen som slett ikke megna at ta seg av den eldre, og det er veldig, veldig Så nu var det bare alltid samt i NS2? Og ja, og alltid samt. Til lykke han den spiralen som kom noen skrona til Vi har funnet den goda spiralen i henne så det går rätt av det. Så är spårningen vad det hinner på hörne i rätt att säga. Säger vi vad säger du? Alltså han Petra han säger 5 kommuner. Vad är det du? Jag har alltid ytterligare samt om att så som åker skippunkten det. Vi så någon kommunen här man har lagt eller tunga stora tända välfärdstjänster ut att han strukturen helt inte särskilt gott. Antingen skulle man haft allt land någon inte lagt ut eller skulle man kommuner så man så lagt ut. Det är inte ordentligt samman. Jag har alltid inte det rätt att man lägger kommuner samman vid lov.
Jag hade det rätt att man gör det frivilliga. Tog jag ta med våra folk av stenen som är utgjort strukturen. Men Hur ska man så göra vi ser samstörvande alltså ta på som ja, men det är alltid man är inte upp ta upp att och hitcha är efter hur man förskipa så här emiska samstörning i land och kommun bättre. Det är inte gott nog som det är. Så tar man vara ett arbete som vi gjort samman vid kommunen, alltså land och kommunen måste göra ett arbete i fälla för att finna ut den rätta strukturen. Här då släpper även några som mittellinjen. Här då har marsk efter hur så gammal du är, marsk efter hur diagnos du har, marsk efter om du nu hör till hälsa kommunerna eller hälsa kommunerna. Så att du får mera jämnbjörnstjänster till folk i landet. Men jag har alltid skrivit att tvinga kommuner samman vid lov, men jag har alltid det gott att det lägger samman. Så Peter hette till som tog över markerade på Sven Välströ i början. 5 kommuner. Kvå är det och hur vi arbetar på utan mellan land och kommuner så. Ja, alltså nu är jag avsamt att säga det, men det är mycket halt att det är inte nio och annat. Men är halt alltså vi byter land. Vi ska effektivisera detta landet. Vi fär fram emot att tjauen blir frals och så ska landet alltså giras till det. Och tar jag vid att ha sagt att kommuner och jag har lagt det samman så är det säkert det samma som det har varit i Danmark man lägger samman. Men när man effektiviserar och får ett näst större och stabilare arbete och vi har en folkkatal som passar och vi har en fortsatt orsko som passar. Och så helt jag så är man att komma in vid en stol och hitta på kvart det här kostar och ta bestämma vilket stolen hur så byt ska vara och hur så stort arbete ska vara inte minst. Vi föreslår 5 kommuner, ja. Och det har sagt vi lov, så det är inte till att göra det utan vi lov. Axel V. Johansen, tid nämner välskrån, tid vill jag nu citerar jag, arbeta för störskare samstarve mellan kommunerna som kan föra till färre och störskare kommuner vid viring för lokala självreinen. Hur ska det här skiljas emot till den här spårningen om byggnaden? Ja, det kan skiljas så att vi har tar vi tos om halvförsarbjörn så vill det ofta tos om landet och landet har en halvförsarbjörn i halvt faktiskt av kommunerna har en större halvförsarbjörn än landet inte minst om också de äldre som ligger här ute och tog må vi om vi vill till inte att få en effektiva byggnad och det som gärna vill lägga sin upp till att kommunerna skulle helst finna det här till själva tog att alltså att tvinga fast till att det var ofta det kyrka väl men ge kommunen först och på några år så vi vill ha 5 kommuner alltid för lite men 6 av 9 kommuner så vill innanför några år få att oss inte få att det små göra väl och här också vi kanske till att också börja väl är rätt i 28 och så 32 ja så är det 32 som man har funnit det själv och inte funnit det som man gör så gör man det väl då och tvingar det bara ständelsen kan se du det som är avgörande det är sjön till att vara bättre vara bojligare till det första spåren man kan sätta sig och nu är lova I ta ett visst tal. Vi skulle alltid en attor ta kommunsammanläggning på Tunko och ta för ut till folkakko och vi vet att det var en nu säger katastrof att det är kraftigt år men det har varit det faktiskt och ta helt man okej detta var det vi får alltid en attor diskutera kommunsammanläggning vi lov men nu spörs du bara ställt och är halt stad vi är här lärte kommunerna för allt och världen finna det ut själva så vi söker till en gång tan vägen gott nog är det några år sedan då sista lej samman men Sorja kommuner är och flertal vi på att lärt här så finner det ut till det sköltande spyrsen kan gott på sig att landspolitikerna tvinga när det har kommunen. Så byggnaden att det är Simon Anton alltså vi har kommunerna vi har samstånd vi har land helt det till han rätte byggnaden bara boja in till man vill samdra nu känner jag bäst från min nöst. Jag hade inte att han omsidning som är här I sälja stor. Jag hade hon är minimal så lite som hon kan vara så är det inte så att troblagan då kanske det vara en next story omsidning så la in I en felas kommun för det som kommun eller bygderna som är ute. Så du hävdar att det är för inte som det är och så tänka som någon naturlig gång. Nej, jag säger det att jag tycker att kommunerna finner själva det att så kvar som troblagan blir större det så styrken I standa samman så färda för en del. Vi så kan hända så. Jag tycker innanför få år så är kommunerna så lagda samman. Mittelland och TV att troplast och över hur att diskutera till så rätt. Björn Johansen, vad säger du om den här kommunstrukturen? Skulle bröjtingar göras och hur ser vi på ut någon mittelland och kommuner framöver? Jag har alltid själv att det åtta är färre kommuner än det är det. Det är alltid men det som jag det som jag nämner så som är positivt det där man ser de sorötne men också ser onkel Sandötne man ser
fullføre kommunen og S-kommunen og Øysten som sammenlegginger, så at vi da i hvert fall gjør kommunen en chans til at kunne ta avgjørelsen selv. Skal det være som Axel sier, skal være deadline nå? Ja, det var ikke om vi skal sende en høytan ut der, men jo, altså, i alltid man øyer Øysten så gjør vi lagen enig at vi det ikke gjør frivillige nå neste kanskje tversetene her. Så är det ganska öse nej att landet gruber in och så kan man spela kommuner det här man inte lite i alla fall att man säger eller utcharge då det är positivt att fler kommuner skjuter man kan säga firman nu jag har en större kommun som vi vill att det blir man. Jag hade inte likvid på det kan vi säga att det är som att det är nog så samt om att akkur ska göra så man ska minka om tali av kommunen och onkel vill sätta deadline av onkel vill inte men varm allting är alltså visst det skulle vara färdig ändå så vi byter någon i mitten land och kommuner alltså nu är det bära äldre öke och barnavärn som ligger i snär samstörvnon kunde man också att till samstörvnen eller till kommunerna onkelvägna är i vidtaga till dömes rakstrun av folkskolan någon eller att trivna vart härnast någon tja allmänna version Siri. Nej, här måste jag säga pura nej. Alltså för hvis man inte kan få en grejare struktur så ska man inte lägga ut till kommuner. Man har rått upp på ett hus som man har nu och röna få ta skiparna lite bättre och till när man gör det fälla och jag tänker inte under vi att man lägger ner andra ut utan till för jag rått upp. Till dem som akkurat kost demens till folk under skedres ut av kommuner och en sämje då man rådar upp i äldrevården. Det han vill man ska färra. Men man ska inte färra nu och man vet att man nu finns grejer av strukturen och lägga ner annat ut. Jag har alltid ytterligare samt om att till rätt att det är färre kommuner man är bara inte samt om hur man kommer här till. Men jag har alltid ägst när man ska söka ägst när kvärt kommunala kjolrej hävra sig. Till att häva ett levande folkarej och en stege att du har ganska 5, 6, 8, 9 folk i en kommun som arbetar där och något för att stege ska vara gott att bygga för så här. Det kan eisen göra något öliga gott för trona ända stenen. Du kan eisen som en stor kommun kanske komma sitta vid Ångeboraslimbe att allt blir större. Så det är inte alltid så lätt allt blir bättre för att det är större. Och arbetar på ett bröjtast inte av tog. Men man förstärkar i ändå tar också vi man gör. Men jag har alltid att strukturer som går här nu så som man inte tar som att lägga skolan ut överhuvud. Samma Peter och så Genes och Axel. Kan säga till samma Peter till att jag skulle är att tjäna större ut till Anton Samstorven eller till kommunerna som du skjuter upp i 5. Ikke festsyft, men tar man finnes kommunen øyntene opp til 9 til 5, så kan det godt være at man blir samtidig med kommunen og land, at her er noe som passer bedre litt i det kommunale. Men tar jeg sier at legger sammen med lov, og så i halte det var bare som nevnte det, at dette finner kommunene selv at det kommer tropløker. Altså, hvor skulle kommunene kvære seg fast der, og er det man legger det sammen? Altså, vi øyer legger kommunene sammen lengt, og er det kommer til å tropløker. Hva sier du hvis de er inne her sier nei? Ja, men så forklarer de det så det svært. Ja. Det veveren, ja. Och så snackar du om det vi salten alltså ska ta en blockstol eller inte. Hvis vi får åkara vilja så vart det grundjalt. Jenis, vad ska det? Nej, vi ska svära på att det här senaste chatter först så säger nej alltså en giltig regel lagt av världen till dem men till i behöver samfunnet halt till att man ska inte göra fler brödningar sen. Så vet man brottligt inte kvart och viska ja. Hvis man kan få kommuner sammen frivilligene, så skal man gjøre det her, og jeg er ikke samtidig vi sammen Petra til ikke blir til, slett ikke. Altså dialoger, det er løsninger på hemsens troblegger. Og husk du bare gjøre det samme som Axel Johansen er, altså og er så osamtidig og så noen nødgjøn, men og ta seg sammen, og mekne fra samgångene fra sammen, bara vi att tossa samman. Känner Axel? Axel V. Johansen var det en deilig løte til her vid Dalsles. Ja, Jens Rana säger att samskiften med Jens och så mycket gott att hvis det var kallt ötlen hemmen så var det skrutsje hemmen. Så kanske Jens skulle färna i Miestron tror jag vet inte. Och för semesmen by. Ja. Nej, jag halt vi ska inte så stående nu lägga flera stora öcher ut till kommuner. Vi är ju så om inte lite land vi ska inte splitta det upp och alltså fyra sitter kan upp och ännu större under än det här var vi skulle rena ha det så enfalt som möjligt och så billigt som möjligt och så gott som möjligt men det som är lagt ut till kommuner
till halvtids kommuner skulle ha, och så skulle vi ha allita kommunen och låta till styra till 100% och ta landet är in i ivra att latrina så att vi får dubbelfunktioner och mannagång så täcka evigheter bara vi att få sett byggning eller ett annat. Det kan evighet till att här ska bära landet in i ivra och kommuner. Ta kort ut kommuner har alla kommuner att här ordna det och så kör allt att i morgon så jag tar att ett land. Rot. Ja, men här har vi HC, det är en ansökan och sån här som Jenny säger, nej som Axel säger. Ja, nu har vi ringt till att kilometer kvar. Vi var en väljare från det armén med kampställ i jar och han repade så ralt av så affären vid Axel och ta sport i Axel om man skulle se mig för att det var som Jenny säger som är inte säger. Vad säger du? Tack så mycket Sverige. Jag har inte funnit Sverige. Ja, nej, det har varit här att man säger man ska inte blanda sig i kommuner och man ska ha allt av kommunen. Tog att vissa akkurat fungerar öliga ytla ute i en här kommun. Så kommer beina vägen trust av landsmyndlägare att de må ha ett lidvisen här och vi må ha samma standard här som det har här och så. Så hade det här helt kört alltid. Du heldur ikke at flere øker skulle legges ut til anten samstøvende etter kommuner at omsida? Jeg halte det øyelig åheppe hvis den her Simon Løvenon, og jeg har ettermætjenene fra 21 halte jeg at Tannbalkeren sett noen spørninger som øyelig AHA-verte, jeg har snakket for en vikene, at altså hvert gjør til vi til folkereislige styrringene, at du først lagt et øke ut som du vil tvinge til å legge i et samstarv som du ikke har valgt selv, fremer til arbeiderkjensle og fremer til rævfesting av økene, det en årsøk til at så lydig er bygd og eldre økene så gjerne. Finner man noe av i fele at bygge. Altså, jeg nesten her at det her mittlen kommuner og land må og på sikt borster, så vi har 2 lø, enten det landet som tekster ut, eller det større kommunale enter. Til det var sterske meninger om det, men nå det vel om några dier. Hva skulle det folk som sitter inne her vanta at tid for å agere nå, tid som kommer til valgte om, ja, jeg kan ikke ut fra några dier, så har vi den nødvendige samgången. Hva først 4 tar vi snakk om disse tingene vi til dømes til bygnavarlige sidene som eller til økene som vil omsiden til kommunen. Hva først 4 til at de kunne til å skrive samgång selv? Hette til de kunne øtelig være skolbyer. Styring. Ja, det som ligger først 4 sjående til at man får i en dialog på en av det. Och för just uppvisar strukturerna som vi som talade blev nämnt till att ha 2 löv helt än tror. Då är väl kan hemma slash lagt ut till kommuner men ut till kommunal samstörv och till akkurat det samma av vattenvärdaröchna det och äsne samstörv. Så det är absolut det kan. Att tåsa vi kommuner om hur så gör hur så får en bättre byggnad. Ja, man inte tåsa vi kommuner. Jo, man tåsar nog vi kommuner. Jag har aldrig haft ett gott samskifte. Och jag har ju äsne grundläggande i allt av kommunen och halt det är en 4 månader äsne där man landspolitik har varit i en kommun som man känner han pastorn men det är inte så lätt att allt är lite läst och hur så många och i allmänna ta kommer det klier in från folket ofta till dömes till att man inte slapp ut av sjukhus någon till att man kan färdigt att vitchurtor och inte vara ta motor hin en annan och ta kommer äsne klier om till att man har manglande rukt och andra hemma. Så det är ett annat vi att mamma tar sig till rätt oss om hur man får just tingene bättre och ser mittenlinjer som är i alla tyna aldersmart diagnoser och jag minns lite att man lägger äldre ut man gör det att det var ett långt marska mot själ attana här man får greina ja hur så nog står det nu här Richard samt det är hela baklänkor och själv om man häver rot upp i nökrarna tog så är man inte kommen normal vid tog så det arbetar man hålla fram tog att det är de äldre folken som talar prisen för det att nästan blir så oskipa i nökron för dem själv om man generellt är go. Bara Ja, det är inte vi om att vi alla bäj tid kommunalpolitiker och vi landspolitiker vi har en uppgåva till att rökta pengar till för i samhället optimalt. Och tog måta vara så just när vi du fela sätta gå ner nu snackar synd mera om det EU-skipa som för att trycka framtiden jag och det är simpelt när vi tåra samman och säga okej, heter Oilovekarmen den nästa åren, heter Raxakarmen den nästa åren. Jag vill tåra täcka det släge med land och kommuner och jag vet väl att kommunerna vill gärna ha frals och bruka såna pengar det har hot till eller råd till.
och ta det och bruka det, men vi må få styr och för få styr på alla stingarna samstund som äldre och för att ökast rättliga exponentiellt i nästa årene, så vi nødt til at vi ser man finner en løst for å gjøre dette. Hitt at skulle spære i middelen i vekk så til småpenger i sin øpning, til vi må nå si ikke si, til nesten ikke si, men selv skulle det ha så effektiv en omsidning av ødlån, øyne av eldre som gjør det, og jeg må lykke si at det vi løtt eldre ikke ut, det vi gusser gjørs til, som man vantar i, og man løyter just nere i middelen samstøvene, middelen kommuner, har vi også gjort det at flere kommuner tykker vi det tattere i det enn det var for 12 år så igjen til eldre spiller sammen. Så man ser 4 måneder vi at legge sammen til økene i større og tungt omsida, så det nøyet at arbeidet tatt sammen. Og det vi kan ikke ut fra, vi vet hva kommuner og dialoger, Ester og Gott, eller kommuner her, Ester og Fuglafyr og sånt her, tar seg sammen, og Soria kommuner tar seg sammen. Her noe i gang, så det skal nok komme og hente. Beiner, hva sier du? Det är alltid öliga tydningar vi ska vit att när väl att land och kommuner att man har näck tattare samskifte till att man säger två att de öknen som är stand i större erbjudanden där till bussjär öke och snälltröch och till oss en två öker som är öliga tatt på kommuner. Och tog inte lärde öliga tydningar så vi ser i kommunen här man går till låg och finna lösningar i hispan lösningar här. Tid vill jag så väl snacka. Det är inte som häver en plan för vad det ska snacka om. Jo. Så Peter, du fattar att tvinga dig vill låta vet det, men är det något annat som ligger först för det? Ja, nej, alltså jag på samtidigt, alltså det som gör att man vill ha färre kommunala röntor, det är simpelthen att uppgåvan är för stor. Och man vill annars släpper av att mittenligger här. Och att ta ut och häver dessa större röntorna så häver du nökelunda, alltså kan du få nökelunda jaunbjøs forsträder för att veta att det annars där. Det väldigt, det är inte bara Rökterheims arbeid, ösne folk som är heim och annat till som är en väldigt stor avbjörn. Så tycker vi för oss att det ska vara 5 önter, men sjåvande i en dialog vi kommunerna. Det ska stå att snacka vi, ja. Så vi får från lov till att det här var samstarv och lukavall, samskifte korrent. Rutt, vad säger du? Ja, det spår en grov här. Kan det finns fyra? Nu ska du skipa samgångar vid omkring här nästa vecka. Kommunerna har stora avbjörgar här. Några äldre som tar gärna snackar vi till om. Vad lägger finns fyra hvis du sitter i Tinganes i 18 år nästa vecka? Alltså jag halte att Fudjingarlastren tar kommer att vara en avbjörning nu tog jag att 26 och det sista året tar jag det här 1% kommer om man har. Så det är det som hastar mest. Och här halte är att det har öliga sådan tydning att man får just här rötte oilönar nu och tog visse är skulden ner landskassan ett penkon. Så halte jag att kommer vi en oilövstol till ter rötte oilönar som minka om andrakostnaden av äldrösen. Men det är som några tås om nu. Alltså, ta i samgångssamrängande för gångt. Och så får dessa männar vi kan, dessa höga männar och kommunfällan. Och tås om hur så kunna lösa detta. Bara vi, vad alla det vi lägga samman. Vad kunna gå hjälpa det vi så att ja, kvar är goda råd det ligger här så det är lättare att få kommunerna samman. Och självande finansiering först och främst av äldreöksen. Det är logiskt. Det är också så. Axel, vad ska det? Och avtaga räntstånd. Axel, du får ta sig samman, det är det viktigaste. Nu var det samt att det bär. Axel? Ja, låt mig säga att kjolt om kommunala arbetsgivarfälla är väldigt största och stockkonservativa mannen. Så här har vi haft ordentligt gott samstarv att heter Välskoje. Vad var det du säger det? Det här stod så faktiskt lönar lite om lönar uppbyggning. Ta oss om det, men det kan vi inte lätta färra och det ser man kan skaffa det. Men arbets vi har haft räckligt alltså en trutchar fond och Mario fond kommunala arbetsgivare kommunfälla och allt landstyre. Har vi vittjort något mal. Vi har lost nekvar osemjer med landa lönar uppbyggning och lönar lite och så här var vi ett ösne med landa till som inkring tjejer och äldre tjejer alltså det är onka mening att kommunerna tar sig av en som är demens som är tjejer och landet och en som 6 tjejer. Alltså dubbelfunktioner. Det var ösne lost så tack för det goda samstarvet haft kommunförläge och jag håller till öliga viktigt att han har väl lukar mycket kort sitt landstrån man håller fram vid hur reglerligt har funter för losta uppbyggarna som är det. Och så vi tar upp inte hesa för men så så lukar vi kommunala kommunförläge ta.
Det var nettopp at her å brøyta fortjørsen av eldrøysene, så la jeg at det er stegen for den fortjørsen som det, at det en blokker per borgere som eldre enn et avvist. Men jeg vet at det var stor avsemja i kommunefellene ta, til det sikkert framveis, og nøkker har 4 måneder av tog fortjørsen med det, og andre har ikke, men jeg halte meg å ta det opp at det, at det enda vidt er helt galt i avvisen og ikke landet at eldre borgere ikke får det tjenestene som tar oppe bort og rett til. Jens, to Ja, men Lukas spyrir en spurning om at her, om alle, Axel, hallo? Jeg må spyrja om at her vi løn under utbygging. Du sier, jeg har hørt deg si at det løst, men jeg har spurt min fire, og det ikke alt så sier at det løst, og det sast heller ikke av omsøknen til helseskolen og i hovet. Så som skyltet til, så sa man da rettelig vel omsøknen kom inn til jævlar, at det var med nekvar omsøkner, men så visste seg at kommuner var ikke klare, og så bakka jeg ut etter. Men jeg har skilt, men det kunne kommuner svære på, at kommuner kan skal være klare til det var søkt etter sommer. Det har alltid jeg har hørt akkurat fra kommunefellene sagt i Milnom. Tippa jeg må en tur om Dalsles etter. Okej, hade varit att jag kunde ta resten av vi samgång och samrängar borre. Nu laddar vi upp för spårningen här i salen. Vi har en liten löd jag tror att Arne eller faktiskt har det han tömma Arne här ska vara jorden och sortna in i här tills Island Västlig kväll. Men först av allt ja, Chris Mikkelsen. Tack för det. Tack för det. Det var snägt över att höra det gå. Men fast lagons månad 16 mars, 16 februari i år, tar vi ödlanda rättsan så är det salt. Och det är jag tack för det. Och det var med något boja. Vad gör det går? Kommer en tunnel så gånger det ganska 8-12 år. Och jag har inte hört ett enaste år i välsen vad gör det går med något boja. Fick akkurat nu ett sms. Hette det 8. i Sojan 16. mars. Vi har siklig som det jo. Og i 25 var det 95 brøytingar. Og 25 her til. Så spørningen her, hva atla tiker med å gå boja til fiskspørninger? Jeg kan godt byrja vi en oppskrift som må gjøres på en veien, og det at det må et skip komme træt av farleien. Om det så et farmaskip som kan taka belastning fra Smyrle, til det mulig eller det et skip som kan sikla sammen vid Smyrle, altså ta det ikke for Smyrle til Smyrle. Det ikke bare til at det håpløst det som det men man tror han eisende for nok, han gammal, spurningen hvordan langt han klarer det. Eller han var för ett så. Du bättre fick en mikrofon från Onkel Öron nu då Christer Mikkelsen tog möjna men jag får spela bollen i det Axel och Barder och Beiner hade markerat och Siri Esne. Ja kom. Ja. Är det? Ja, tack för spårningen Christer Mikkelsen. Alltså det tar allt gånger rätt så tar det touchar från det och till så att under liver. Så det tar några och vi söker nog så benchen det ska Soria vikskiften om vi släpper så alltså det är så där vi är så alldeles men Smyrre det här för det första han alldeles ofta så var han dock i fjör och så vet jag strandfärsland blev utskällt att det kom i Galaxy men jag vet att strandfärsland just en champions alltså finna skip det finnas ancient go ship att lösa av tror jag är nej att köpa ett ship alltså alldeles har ship och ser mer fast så är att man kan ha rättliga cykling upp på Sorötna till nästa tjugar. Beiner, Siri. Ja, det är det samma. Alltså det enda vi kunna göra, det är bättre om verande farlöj, det att vi har ett skip, det kanske är ett större skip så cyklar nog oftare och kan ju vara väckre för jöknen. Så det är nog det som är lösningen här och nu och få ja, alltså och det har varit fram bliskskipan men av andra orsak så droppar man det ta. Men näst för skip kommer förbi som är möjligt att köpa så skulle vi köpa det så att det är smidigt är sliten det är nog det som är störst troblagen. Men det är helt annat. Vi kunde kanske nylagta försk och väverstående. Det var ångar älska smyrlig Arne Hongkong. Ja, att det går att gamla danska DMI. Heger, den här som har ett annat bo än en skipaträtt. Vi pörsar få det ända till fly för att det ska vara skipaträtt. Och tar du att läsa det på inne? Nej, det var alldeles inte. Jag vet inte om det är matla vi har så vevlagslån. Jag får bild på det här, men i all fisk främst att det kommer så så man kan finna ett skip som
höska sitt lögn att det är smyrska dock. Det är kvar för att det allra första uppgåvan hade jag. Men så är det att skipa sig allt. Rott, och så Siri, ja. Jeg har stadigvæk samferdsene under meg. Hvis tid legger sammen kommunene i Sjore, så skal jeg færre i vikskiften og kjøpe skip. Siri? Ja, det var faktisk en ordentlig god funn salt, og det var en ordentlig god funn av mine skolen i Gjørskuld. Her man faktisk vidgjort det hva man skal gjøre i syre periodene, og jeg hadde utvar inn i sin skip någon, men det var annan potential ut i enn bare å ha et eget skip. Det var også om det som et eget skip, men som eisen kunne brukes til frakt, og som eisen man var ferdig nok i Jungnon, eller Aron, fikk opprett en av Skottlandslei etter. Det var et ting som ble nevnt, og så ble det nevnt alt det potensialet som i ferdavinnene, og at man må bruke terstoner og andre som i øtene, at standa sammen om det, og få vikka om det virksomhet som til dømes av sjukros nå, vet det også om at gjøre kjemmebyggningen til i stand, så man kunne taka flere folk inn til venningarna til Parkinson og annet, så man får brukt det potensialet som i øtene, og det var eisen til også om å få affæra at ikke etter hvordan man gjør det, som tar i helseskolen begynner ved oppskoling av at man gamle hjemme i oppnån, og man venter akkurat sin til det. Ja, til nægge vi så at gjør at vi i helseskolen kunne steg fyrre at oppkvalifisere til alltid en 400 avfaglært folk i helsehjelperfellan. Så det er størst potensial for å gjøre nok ting og i Sorøtene. Farlein, sa Peter, er det annet enn skipen? Nei, det er alt ikke, men til flere løsninger på hvordan dette skip skal være. Om det er farmer man hjelper til, eller til eika, eller til for å øke regulariteten, avgjørst av skipatræt. Ok, skipatræt. Det er nok det mest utørskelige. Takk for hans oppløgning. Så kom vi litt, og vi bygger igjen i Odds som bløyer ut nå. Det er alltid alle vår samtung i Salt den 16. februar. Og man får vi til trygg til husarretter at her som får man seg så som noe at gå fyrre, hin så som noe fyrre, men det kom til stitjus, da var det ikke det som ble sagt i Salt av Utlån Somlo. Så er spørninger om det er det, ja, men hva kostar det? Skulle du bytja 200 skip, da nøye seg, så tog seg om 3,5 milliarder. Og da skal du ha rakstor tvefrene, det som det kostar det. Og hva sier jeg til om tunnelen kostar 6 milliarder? Det var i øyelig løyte tåsa om bygger du skip, så kommer ikke 1 krona at i landskassan, noe som helst let, det var bygd i utlandet, ikke 1 krona. Bygger du en tunnel, så sier tølene at 40% av kostnaden fyr til lønner. 6 milliarder, 40% til 2,4 milliarder, og 1,2 milliard vil så til kommuner og til land og skatt og gjeld. Vi etter og i samfunnet og nok annet. Teka digger ondt og ikke vi er men, ja men, og gå blå og ut i sola, teka digger ondt og vi om tunnelen kostar 6 milliarder. Kunne du ikke svære her og nå til ånaturlig vekk for sola? Hette er grunden ja og nei-spørninger da. Hva sier det? Er det ja at vi driver? Rått, hva sier du? Jeg snakker slett ikke om Sorøtunnel for en vit har løst her halvføres avbjørnger som ledger for framman, så om jeg får en forstreit fire av vi får en Sorøtunnel. Jeg halte vi skulle få leite etter olje og ledger en oljedøpel i Sorøtene. Det er fer at løse halvføres avbjørngene begge i følgen og særlig i Sorøtene. Det var ikke folk etter Sorøtene. Jo. Er det noen som vil si noe annet enn ja? Det er om du vet du, det er fyldig til vel, jeg kan ikke utfra det Altså hvis du spør 6 milliarder, jeg vil si enda 6 milliarder, så han i verleggen utrestelig nøytraler. Så det er et stort ja. Hva sier du, Axel V. Johansen? 6 milliarder? Ja. Hva sier du, Bjørn? Ja, så jeg tunnene kostar renten og er ikke en tøtning, men jeg kan lukke forklare løsning til rockstykket. Jeg tror jeg er rettelig optimistisk på at det ikke er godt å gjøre en Sorøtunnel. Ta rockstykket viser ta perstans for jøkkenen, hun kan betale 30 millioner om året selv av tunnelen,
och vi är nio lägga sorgafarlöna och skrojafarlöna så sparar man i medial i 130 miljoner om år. Det är faktiskt över 5 miljarder kronor. Och så köper skipaträtt så är det näck mer än 5 miljarder. Tog i halvtid också inte så här klockt ut och ta 32 färren tunneln efter golden så är det den största önstaka sparingen i landet i näkat görs 130 miljoner i en natt. Siri, vad säger du? 90 miljarder. 90 miljarder klarar du vad sagt om Siri. Ja, jag är samt till Axel. Alltså tunneln må komma och må sätta att alltså rakt inte upp emot vad det kostar inte havan. Och ästne vad det kostar att ha 2 skip. Och att man omgående vill knyta upp i en arbetsmarknad och man ser bara att folk att alla tar för bara nya för kunna så där. För förra vara större. Det är inte så att en stora tunnel är bara till sorötna. Det är för jag om alla förjar. Och också att alla ärstan här som onskör tunnellandare kommer har det skapat stora frampor och jag beina vi för mel intuknar upp. Och folk får sätta bäck för annars så det är ganska snett hövigt att folk och i förrjun som har ringt att sätta bäck för att komma så att bäckfa. Här gott att vara. Tack för det tid. Chris Mikkelsen säger han har en stottan spårning att säga. Här är andra som ägstning har spårning är i uppvåstning. Det är att medan Santajar och Estraton blir byggt där, ta kort det vissum i förhållande akkurat som normalt. Ja. Akkurat så det blev inte, det blev byggt fullspida kassan så att kunde alla inte svära vad de vilja. Beine. Ja. Alltså, jo, till samtidigt där och att man har gjort, alltså, nu nämnde Ester Sandjartunnlar. Man har gjort tunnlar norr fjall, Famjunstunnel, Kalbjartunnel, VRS-tunnel, samma touchpunkter. Man har gjort inkommer vid Ronavergar, inkommer vid Havnar. Att det är ullor för miljarder. Så att det snurrar sig som bara om rävfästing. Alltså, vi vet ju att vi kunde köra allt sen. Så man har sig rävfästa kan man göra och kan man boja vid. Ja, bara tog det som gör ja, alltså sambandsloken har ju så lagt upp till hur man ska få en tunnel för vi hör få en jordan och det är vi det boilaste land och kan få och jag tror att det inte är till statslån. Långt utan så inte visst räntan är 2% högre så lätt släcker nästan oansett vad den kostar. Ta så spärst om mars 6 miljarder. Är väl här ungefär. Jag säger okej, kostar han 5 miljarder så är det okej att göra det. Och mars är flott, alltså 6 miljarder till akkurat här jag tycker grönsan ligger nu. Och så hvis du råknar på att framåt och så gör. Så är alltid ett halvt en där att tunnlar är över vitla samtidigt löktingen. Jag har samtidigt touch och tunnlar. Så det ska näkt till att det inte får samtidigt en tunnelträtt. Tack för svärande tid. Ja, så är det Eisen Zachariasen du vill du gärna ha en spårning. Ja, tack för det. Vi var som sagt att borgarskärfundet och i morgon och ta området vid östen kvärt avska i alla kommunerna i landet någon kan fri avbjörning alla kommuner här som tid kunde gärna ha vet. Det var stöd jag var kvärt i kommunerna kunde göra och borde görs. Men en avbjörning som vi har och till grund för det för jag nämna 8 och utörsligt mål. Vi har i söndag kommun arbete via bröta pitch samtidigt och en rö av bröting och en nekva brötingar. Det är en starka byggt i Strömnäs här. Gjort vid brötingar, smärre och större och rönnskrivingar i vår hållt trusch matriklar var avskajer. Bojarskiparna nämnt landsens Mälus och omkorsmålarannon till att godkänna brötingarna för Strömnäs vitande om att en starkare matrikel är brötter att man alltid vill ligga ute till bröting. Allika väl väljer omkorsmålaraj. Det är alltså samtidigt av Bojrasfonte och i söndag kommun och i mars och i 23 och omkorsmålaraj väljer att avvisa alla Strömnäs allt ska gänga mator till han en starkare matrikeln här som ett gammalt äpplehus ständer och inte vill godkänna. Här är det över 20 matriklar som har brötter till bostäder som kunde männa kommunerna i bygging, men allt blir avvist, allt man kan gå mator, utan nutja höring, nutja vitcher, nutja klävmölagar, till en matrikel vid brötter. Alla tittar bröta det så att det blir lättare till kommunerna att bröta bygg samtidigt och vi får större vald ute i kommunerna och mål till. Ja, helt det vi höra några sen från alltså att det är otroligt trubbel att få några jök någon tid markera ödlig halt bara torsfest. Ja, tröngen är vi om att det ska gänga skjuta matrikulering och att det Lloyd ska komma och fortälja och kunna troblagan lite mest i allmänna. Men landet i kommunen blev sagt. Nu mot tid rätta till hvis det inte är så istället i kommunen. Att det är allt för sköna utstycka finna lente och utaka lente. Och hin största erbjudande var är matrikuleringen check allt för sånt fyse. Så andra kvar så må man utvidarna för att få det gänga skjutare eller sätta mer resurser att pengarna fossa inför matrikulering och tinglösningar och så det är inte pengarna som anklas näst. Axel och Beine.
Ja, jag håller att man sitter i landstyrelsen som man också frustrerar över innan kommunerna att det inte går för sagt vid utstyckningen. Jag håller största arbetsgivare här var bostadsrådet och jag skiljer ju ösnen väl att kommunerna är det ösnen här innan landstyrelsen eller allmänna fyrtjänster så gånger för sagt. Och min spårning är så vi har sett man själv och ser är alltid att jag kan vara också samför med och andra men är alltid som utgångspunkt hur att där vi ska man sända en budget till landstyrelsen till vidare. Så man lagt några ut kommuner hur alla kommuner och lätt så kommuner ta sig out. Det som ser nu till att arbetet stäcka upp eller att det driver ut en evighet så att de som kanske skulle bygga för att flotta land och budgeten köpa plats. Beine. Ja, jag är just här på vi skulle ha det kommunen mot budgetsamtidigt där skulle bara ja, det är sända höringar överallt att här först skulle vara och så att man testar man är som man bröt det lite. Och akkurat det vi kommunen alltså jag hade inte egentligen till kommunen alltså det är faktiskt så många kommuner börjar ganska 2-3 år till att få nöj. Alltså det lust helt wrong och så ska man återföra en godjagna process. Så det är tant troblösen akkurat vi utstickningen ligger ganska mest challant nu. Är det några andra som vill vi mesta? Ja, Siri och Sanna Peter. Ja, till en stor avbjøring, til vi stod kort også i høyring, og kommer det så svær, så skal det ha nødt høyring. Og det var faktisk just et oppskott nå om å brøyte til. Så at du har haft høyringsene, så det til. Så at hvis du har nok folk involveret, så kan det komme nødt høyringer for eneste før, så skal du gjøre om at det som omdrer nytt prosjekt. Det er gang slett ikke. Och ta lar uppskottet säger så bara att det blev inte nytt, det var inte nytt lar uppskott en nytt vitcher för tog om det kommer höringar in, men det kan gott vara att det rättaste är att kommunerna bara avrätta själva. Så det är alltid att och sakta sitt kött. Sanna Peter och så Rot. Ja, det var faktiskt något att justera fram som vi pura samtidigt. Alltså, vi måste tappa bort från oss ner som är så omslitningar eller tungt och så är man totalt klara skillnad mellan kommunalt och lands och det ska näckmar för det skiljer släkt att det är att ta kör på ändamålet att man ska bo i en evighet på att det är det resurser som ska till så sätta ut det till så kallar folken att och är det hit att det inte något grått mellan land och kommun och eller för näckvar instanser så fjärrinstanserna som jag förstår. Ja, vi tar väl skron i ett uppskott om en vitcher tryckt alltså man simpelt säger det fräscht då. När ska det vara avgrätt och vi så att det vi bostaden är en flaskhållser mot resten av samhället så det gör inte om vi till räfesta till och gärna tog fram om honor är funktioner. Ja, tack så svara på spårningen. Är det andra som har spårningar? Du måste göra det, ja? Hej, jag var Kruse. Det är samband med äldröke och fortjänsterna av äldröken. Nu har vi varit styrelseformad i Väx och i 4 år och Borgarstyr Sunda kommun. Och jag har varit också stora tillhängare av att hur vi får fortjänsterna hänga samman. Här i mitten har vi sett brukaragjöldene som en också bärande part av framtida äldröke. Tid var det att i Johanne vi får större och större pensionsuppspärringar. För äldre och äldre kommer av större och större intöker. Och vi såg en lång idé av flera av våra pensionister som får tjänster ur äldröknen. Till cirka 20% av pensionister som får tjänster ur äldröknen. De har stora uppspärringar medan de byggva och äldre så röktar de med. Och tar vi då snack om brukaragjöld så är det inte de äldre som reagerar. Det är avvärande och arvingar som reagerar. Så tar vi bara spyrja dig om. Arvaskattor kunde det vara och på att fortsätta framtida äldröch. Ja, kvar vill börja, Jens? Jag vill gärna börja. Bara inte en skatteträtt. Halt upp här nu, alltså. Lät dem helt sätta upp ner som jag har sagt flera för det att han har ett valk och en dialog om han tar trobläga läsning. Fär inte att finna upp en skatteträtt. Helt sjoknar skatt för samarbete. Sanna Peter. Nej, jag hade inte skulle vara i arbetsalltid. Alltså, tar skatter som räcker borgaren. Alltså, ta myndliga borgaren till folket. Och sen röjarna, folk har plockat ner stod ju till vår folket lite. Men det är... Det jag vet inte alla såna näkra skatt. Det som vet om allt till, att ognaskatten vet om allt till och skatten, personskatten till ni vinnarna. Och jag halt att alltså det här från pengar skulle komma, men jag halt inte man ska pilka vid arvaskatten nu. Ja,
Axel och Rott. Ja, nej, jag har alltid köpt något för arbetsskatt nu, men det kommer så jölten här på, så alltid i minnes ta Eva Landström och hälsomal natur i 2012 eller här och Josef Samuelsen var landströmskunnig i allmänna mal. Ta hacka ju hon brukar ju alltid för time så big för röktarrejme. Jag har alltid det för så är det intag av folkoption sammanfast alltid för ur 20% på 30% eller något liknande. Och ta bo i omman i röktarrejme Klaxvik. Och hon hej folkoption sammanfast så fick han kruxpension. Och hon var kommen till ett nivå i sin liv att hon brukte så sig unga pengar och bor i röktarrejme att hon betalade 20% eller 30%, alltså det räckte inte henne med sitt således och ta pensioner för att växa näck framåt och ta så häva näckva pengar. Och det kommer in i röktarheim att de betalar lysen mer än de gör i det. Det har alltid inte problem. Men inte arbetsskatt. Bardur. Ja, det är väl som Axel är inne i här, att det är ett ims nivå kvar du är till lön. Och det är att du blir äldre och kanske blir pastos avhjälpen, men hade ganska fungerar. Så är det gott att man kan ha och synter efter till att köpa det här hotell där tjänast och så vidare och kanske göra gaver och vad det är. Och galt ju det ska inte vara så att du blir rikor som arvingar av att du forfödrar byggkvann eller så. Det måste inte vara. Så galt man sättas efter 2 ångsveckor. Det måste vara differentierat. Som för att ha öliga pensioner, men som för att leva bara på pensioner. Ja, Siri och så Rott och så är händan runt. Jag vill ta Eisenbeiner. Fint. Ja. Siri, Rott. Det är några brukargjult och äldreöksen det att utbetala för att byggva och rukta hemma. Och man betalar ästne för hemmahjälp, och man betalar helva, och det kan vara något ting som man betalar. Och det har man så samtrum, men jag har man ska vara öliga värden vi har sett att andra brukare gjort och tog att det räka ästne öliga skæft. Tog är det inte en och en tojarskaj här ull har stora pensioner. Det är nog om nog kvar. Där man tänker efter du tar till såna annat. Men i löten är har en öliga stora bulk av folk som bara har folkpensioner sammansfasta. Och det betalar för att bygga och till lägga man har häckat till jultne och det vill man inte till att göra regulera vid pristalen men affärer göra andra brukar jult och äldre rökne det har alltid inte och helt inte arvaskatt. Arvaskatt är det så? Nej, inte arvaskatt, men brukargjultene må jaunast. Och det har man inte vara så leis att det ska meira och meira skattafutjing till att futje sig röktarheimene, så är pryseren av en röktarheimsplass eller brukargjaldet, det må fylja vi i minsta läge kostnaden, så det må hacka alla tøyna. Men självande efter det laste man hever nu, här som de som har löjt betalar löjt och de som har nek betalar mer. Vi tar vårt arbeid avgjalt det. Jeg helst vi skulle lägga några nytt att se till. Och ja, det är så det kommer alltid till att vi som brukar göra. Ni alltid mer här på man där hitcha än en nödja skatt. Vi tar flera spårningar sen. Görs väl. Tack. Bjarne Prior och kommunen och jag har flera förna först fram om högskolan och jag finns ju också i fingrarna runt det. Och jag håller stadväck att högskolan ska vara han som ta stora motoren ut i första samhällen här som man ligger ut ja. Men det ska vara möjliga till runt i 21 att få omkring vi på. Det ska vara möjliga här med Lars Jens så tar så vi man är att hava dalter om landet här vi kunde hava en uppbyggning. Jag hörde Jona nämnde Joar samma uppskott som jag lägger upp till så en show kommer på tankar kanske. Jag hörde Johnny Groto nämnde samma halda tid att vi skulle ha en adult utom så vi kunde utbygga folk lättare. Det kan inte passa att det ska lättare så också sätta folk till Danmark. Vi må helt till Sverige. Det är det alltså som för en det. Och det är inte immun till jag alltid att ta lärare skulle sätta skulle vara ha starkaste och i Sverige hade skolan ska styrkas och till att ta pengarna så han kan göra det arbete men runt om landet i Gossver och en evgensfas. Det är en spårningen. Och det är det vi då ser i samband vi hade faktiskt ta en ja och så är det att vi då ser att ska ta den första först och så ja väl. Okej, till Sverige bara. Jag ska inte lägga lunch som kristen. Och så ska du få en spårning att säga att det är inte problem. Vi börjar bara i hästen ändan. Bine. Ja, jag har gjort så vi det är ju till 60 vi då är det upp för man här fjärrläster. Det är alltid man har det är ju kort för vi mat det man gör det på till att vi ja, man kan sitta för och ta uppbyggnader i Danmark, hur kan man skita några för att ta en uppbyggning så det är alltid man har att ladda upp för. Bar. Ja, outjust alltså kvitt och vi vet att det står torvar rökta sarsvärke på alla stannes och tog är det nej att vi vikom tillboje men visst det väl att uppfylla det så engagemang bängde för så
forsvinner skolen Er på det sikt. ikke vant for Men det er ikke, nei, ikke hvis du som Bjarne Prier legger opp til her, at Starforsksjonen var stedet til Sore, så har du stadigvæk den fagslige skolen her, og som jeg har tørvet å være her og stedet til undervisningen få til nøye samband her, men andre i det, nå var ikke akkurat her som østjen, men i nekkon lestrar østjen, leser bare fjærlester, og det er ikke funnet, så det er øyre bare til å ha fjærlester. Jeg halte ikke, sånn skulle vi ha høyskolen, så ikke stående noen høyskolen, men det som spyrer inn, ja, det er til vi fjärundervisning, og det skiljer lærerne at det er også en dialoger i midten høyskolen og kommuner Norrafjørs, at man større mån kan gjøre det, og så vågner det bedre mal, så la jeg si at det blir til en par av tøyene å sitte og i moa i et land, etter hver man bor, og ha en undervisning, men skolen skal ikke så. Ja, jag har ju också det Jan och Johansson nämnde. Han nämnde pop-up skolor, alltså att du flyter undervisningen och jag alltid till finnas så jag allt skolan ska lite här som man är och han ska styrkas. Vi tar standfärslen allt döme som ligger att vara men jag kan fallt inte standfärslen i arbete här i norr och virkar i norr och det måste bara till att göra ett liknande system. Ser det alltid det vi löst här i Sorarton kommer? Ja, men det visar akkurat hvor han skal komma. Så det var faktisk en ordentlig god spørning. Han viser bare hvordan avskårene er, og at det er nok lettere for i Ånderland enn for Sorøtene. Helseskolen er til hans store motoren, og han skal selvvann til eisen ha fjernundervisning. Altså, det er en treit i det. Og det gjør man i London, og fjernundervisning er ordentlig vel egnet til alle samfunnet. Og akkurat på samme måte som helseskolen skal ha mer fjernundervisning, så må se til det samme. Det er nok folk som får landet til å få lukka å lese og sette noen imot til fjernundervisning. Så det er stort potensial for alle førjer å få flere folk av oppbyggvarse. Rutt? Det er helt avfætelig så trompult det har vært å få han denne fjærlesteren av Rikka. Og jeg må si at dette må være sørste rundt. Hvis jeg dette ikke rykker, så skulle vi heve en skole norrafyrir av Somre og 22. Jens? Det kan godt være, men altså, vi heva, jeg halte her norrafyrir Torshavn kommune, jeg halte det er lotfallet er aller størst i midtelen fagfolk, eller faglært og ikke faglært i Torshavn kommune. Og da virker akkurat sånn bostad i havn, ja, men så kan det gjøre akkurat det samme. Det har vært angan tøytning om havna borgere få en nøktan til eldretjeneste. Det som er viktig er at man hever en skola i Sore. Og hva skal jeg? Skolen kan godt ligge i Sore for mine skyld, men altså fjærlesteren må fåast av Rikka, og Rikkar han ikke, så må vi hava en skola norrafyr. Jens Arne, du släpper att svära så hållde jag att nu är det Nej, jag vill gärna släppa svära på det här. Du ska släppa svära, ja. Bjarne Johansen. En lösning var vi över Leo och jag vill släppa fortälja om alla. Okej, kom. Och det var långt i 22 och det var en fantastisk konfont. Jag var landstorsmäver, Brad Prior var vi med landa och går nästan kommit till en lösning. Alltså och helt jag lösning och hade en lösning. Det var tusch morgon. Fortsatt at så folk bor fra kommunefellene, det hadde gang og ikke vi til. Og det finnes jo ångre å vite hva kommunefellene ikke gikk vi til, eller hva de har lagt seg tvøren. Jeg vet ikke om det var Bjarne Prior, men helseskolen i Sore har lagt seg flætan og har rønt alt hva de kunne for at det skal være til tja timen som er Norrafjørs gang her. Og ja, la meg gjøre meg ferdig. Og mindre annars er det såleis at du behøves ikke å komme i skolan för månadskvöld och du kan vara hemma till höstkvöld så du kan vara hemma till din kärre. Så till skafta sig att det till närmare för till Danmark att tänka sig utbildningarna. Och han den här undervisningen, fjärrundervisningen, hon var klar långt i 22 men hon blev blockerad och jag vill gärna vidare för Bjarne Prior kvar blockera i henne. Ja, tack kommer gott till. Nu har borgarsjörn i varje by men stått vi med det är kärlt till halvdiga man släppa Bjarne Johansen. Ja, nej, det är ja. Fjärrundervisning køyrer av skolan, hvis det ikke vet av det. Nærmere kommer soer, trutja det er, og altså fjärrundervisning for rest. Bare for røktere og for nomshjelpere. Så at kanskje fråskapersedre og ærestånder i havn skulle lært av tog. Flott. Ja, Bjarne Prior. Ja, jeg vet ikke en diskusjon vi tar igjen som at her en fjærlester og i munnen er skal gjøre latt tjatt som søker inn av skolen. Hvis han ikke søker inn av skolen, så er det en årsøk aller helst til det. Det er at de får
för besvärligt. Så om det tror jag det är en vecka och 2 dagar fjärrläster, meningen är att ha en längre period i fjärrläster och så kanske en period i skolan. Men det gör de typ. Jag tackar för svärne och jag har alltid att jag fick 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4. Det nästa var en liten spårning om varje störv man huxar framöver. Undanförna samgångar har haft flera forskjelliga in i år. Här mittel nätsamskipare, annonser, rådgivaren och integrationssamskipare. Och att de kommer inte göra någon till det blir välvaren. Jag kan huxa mer om det atlander att skapa störv i Løktingen og landstøyren som man legger ut av kommunen framöver. Eller her har vi akkurat det som det. Eller forventer man og de allmänna guidene at vi opprettar størv som man lever messig, eller idémessig, eller man omkursvekna under brusen i mannamorgon finner på, og så skulle kommunen ha lofta det. Skulle vi vanta ja eller nei, pjørs mer det. Okej, ska vi göra handen upp hvis man säger ja? Okej, det blev inte för smash kanske. Rått först, men jag gör vi kött att ta ungefär någon. Alltså vi tar var ju också välskra att vi skulle ha ett sättanar hamarsk för fyrsittningarlistor. Det betyder inte sättanar stäck överhuvud inte. Och det kommer ju i med landa och man runt någon har vi haft från landstyrelsen här att man kommer vi nutjon uppgåvan alla tøyna och självande mamma sätta folk till att lösa de här uppgåvorna. Men det visste som man har helt otroligt tropult vi att hitta efter om akkurat är värande uppgåvan kunde strykas eller göras örvuse. Och det här sättet när Hammars alltid är gott att vi kunde eisne avlagt och själva vi vågande nutjon störvon som vi lägger ut till kommunerna. För väl vi märka några? Bara Alltså det är hvis jag skilt bjarnar så är det också dömi om att landet och alla kommuner och störv alltså så skiljer det. Ja, det ska självant inte vara så att land alltså i Höjland och alla störv utan så att det är i samma kommuner i uttag och kommunalsocialt ett land. Det ska självant inte vara det. Beiner och så genast ja. Nej, jag hade inte man ska lägga mer störv ut och till östen här flyr dömer östen om lön som färven i Atlant som är lägger ut kommuner alltså kommuner brukar inte vara på att göra färven i Atlant. Men vi tar som bussjärdsråd till alltså skulle kommunerna kanske helter visst det är några som helst Atlant det skulle göra är hur så ser det ut i bussjärdsråd nästa vad ska tro skärn är inte helter än Atlant det skulle bruka på helter än allt möjligt annat. Ser det maskera och så genes och så är det slut. Ja, jag har alltid också tropult att säga nu att det kommer omkant under någon nöjstörv. Du och kanske vet att så är det inte bara så ut. Du att hvis du tar till döms allt det som man arbetar nu vid, hvis du tar integration som ett ämne. Alltså för mikrofon och arrangemang då har man inte överhuvud sig för sig att det får vara nog folk för om vi örn upprona. Nu har man det och ska man så inte göra och bara låta det växa sig upp till en troplika eller ska man göra ett annat vi integration gå av mål undervisning och annat. Det sådana ting man vara i en dialog om. Men då man så gör sådana ting så kunde det vara att det var också annat man så slapp av så det är vi är. Så man ska självant inte lägga störv ut till andra att rukta men att halta till att vara från så ut som nu och nog kvar. Det är ringt att säga. Jens, jag hade inte gått svära så jag är färdig att till hinspårningen och jag är färdig hejta av Torbjörn Jackson hvis han kör landslagsmära. Om han inte kan eller kommunen kan för finna det av kvui bojkotta några kommuner hälsoskolan och kvui är han näka som han heter i hovet. Kvui är näka som han heter. Det är det som jag upplevde att han där inte har hört jag en lost och som Bjarne så gott säger ifrån nog för komma igång och det är så fantastiskt det bjöds bara här tror jag där och vikna man säger nej jag sände helt till Danmark. Ja. Det är inte ordat. Yes. Och lagt den här ner. Och här ända vi tar det här årsskiftet och Jeva Torbjörn Jakobsen mikrofonen att ta det sista året här det. Kör väl då. Ja, tack. Det är ju fullt under vi en kon som jag hörde till fältet som med hörde i bilden och hon sporde alltså över oss. Alltså hur spelar till man kan köra i 4 timmar vid en tåg i Danmark från här som man bor och här som man arbetar eller som man går i skola men det blir inte till att cykla för 2 timmar. Jag vet inte vad det som är som gäller vi för. Men annars vi är som högskolan ja alltså det var vi när landstyrelsen i 2008 att stå att han att det var törvor av en högskola och det var ongen. Det var ongen skola i Arn.
Och här låg så ett uppryd om bara några sån sträftankar om att man kanske borde för göra så. Vet att han där inte kom in och att vad signa jag då. Och men en grundgivning för att som skolan skulle eller akvarien skulle vara att han skulle ligga så nära en sjukhus som vi har gjort och själva skulle han ligga av. Och är Rotvang är det Rotvang som kom in och jag tar så jag ligga av. Men han skulle ligga så nära en sjukhus som vi har gjort och vi var akkurat ute i Atlant som faktiskt borde vi ligga upp på. En där Atlant om här var så deplaner i förrjun så en depl skulle vara en människa Atlant som skulle ha några stora deplar förrjun som så resten vuxen honom. Tog blev det så röjsen och tar ungen som visste det utan i självor ta och i boy fra ta och i lagmans och åraskiften lagmansruna var och Olosuk det var. Det var ögligt som att bli klocka och snö. Men det var bara att här och ganska torrs med och inte det var väl nog. Men i samtidigt tog jag började till att läsa fjärrlästor där man sitter i sittnej och vara inmatrikulerad av Frälskaparsätet förja så måtte börja till att läsa fjärrlästor i havn och en skola i hov. Tack han inte börja till han. Ja. Och att det ganska ofta fredag sig jag gör som politiker i överhuvud där har fått andra skolan på stand. Det så ju nu då jag nu är i form av och i tog som heter Röjen, den största äldre ösju i världen. Nå, jag får jag tacka Tikkon som ställer upp till att det här åraskiftet. Vi helt och kanske att det var i minna läget också om kommuner och i Västern i överhuvud nu och nu fick vi ett verkliga sätt kommuner eller vi skiftar mellan kommuner och land bäge som det häver och som det är och som det färra vara och till vi äckliga tack som för att du vill bruka det tog till det här. Det var inte så något akvavt det finns på sjön men det var inte gosigt att ankor hur högt det strömmingen då jag finns flöjder fyrspårningar och sms så gärna att det här chassi börjar. Och så gärna för att tacka Barbara Holm som sett mig i samband med Ivar som har börjat vid hon reisexfalskning som standar upp i Batlon. Men hon säger tog bättre ja och hon har ju fyrrögat sig särskilt väl till att halda någorlunda fast i teimen av politikern. Det är nästan hopplöst. Tog att det här var inte till affärer alla vägar men jag hade att i det hade jag att en god styrning en god årstyrning är gott så att när så ser väl vi tänker så näck brosur vi tänker så näck brosur som ketchup dunken som vi rör gör det är när sagt det är läser jag en bok om Lars Løkke han kvar jag för onkel finns det mot med onkel som han har funnit på så säger jag bara alltså ketchupen är ju ur tuben alltså. Så alltså ketchup fast skinnar du tuben. Ja, men allt som är ju här det var hjärtligt tacka för att ta som här till färja och sånt där och vi får så just att näka kött men nu om man har lite så för så här skillnader Bayer Axel och Binder och Skutjan och FM8 och ta för i hövdla spelare så klockan 4. Så lät oss släppa sted toppet. Nej. Lät oss släppa sted. Ja. Tack för det. Och det kaffe i det gången.